Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag är det vecka 38 och vi ska fortsätta läsa. Den här Torah-läsningen heter Korach. Och vi läste ju förra veckan, avslutade då med och gick in lite på Korach här. Så dagens läsning kommer handla om det rebelliska upproret från Korach och de som valde att följa honom. Och intressant nog så inträffar den här händelsen efter att de har fått budet om att bära tofsar. Tofsar som skulle innehålla element av vitt och blått. Och vi pratade lite om det förra gången. Och vi läste att Korach och kompanjonerna hade bara blått i sina. Och i dagens judendom så ser man ofta att det bara är element av vitt till exempel. Och ja, man kan ju tycka kanske att det varför så noga liksom på en sån liten detalj. Men ja, vi har ju fått det budet som vi bör följa. Sen kommer vi också läsa lite om skärpta regler för prästeskapet och leviternas roll i det hela. Så jag tänker vi hoppar in. Numbers 16, alltså fjärde Mosebok kapitel 16. Now Korah, the son of Ishar, the son of Kohat, the son of Levi, with Datan, and Abiram, the son of Eliab, and On, the son of Pelet, sons of Reuben, took men, and they rose up before Moses with some of the children of Israel, 250 leaders of the congregation, representatives of the congregation, men of renown. Och ja, vi kan stanna redan där. Korach, vem var han? Vi läser i Exodus andra Mosebok kapitel 6. And the sons of Kohat, Amram, Ishar, Hebron, and Uziel. And the years of the life of Kohat were 133 years. Så jag vill bara visa deras namn här, så ska jag visa en bild här också. Här har vi den bilden. Vi läste om Kohat, Amram, Ishar, Hebron, Uziel. Och här har vi hur släkttavlan såg ut här. Kohat, Ishar, Hebron, Uziel. Och här Amram, Miriam, Aron, Mose. Så Korah är en släkting till Mose, Aron och Miriam. Som gjorde uppror då. Och ja, man kan ju tänka när det är nära stående som gör uppror, så gör det kanske mest ont såklart när det är någon nära man känner. Och vi har ju också den onde Satan. Han beskrivs ju som en vacker kerubim, alltså Fadern, Gud skapade honom. Han var perfekt, står det. Han kunde sjunga och allting. Han var en vacker skapelse tills iniquity was found in him. Alltså synd, uppror fanns i honom, och sen blev han den han blev. Så
just det här att tänka in Gud i många saker. Kanske man inte gör, utan man tänker att han bara är en sträng ledare liksom. Så ja, Korach, släkt med Mose, Aron, Miriam. They gathered together against Moses, Aaron, and said to them, You take too much upon yourself, for all the congregation is holy, every one of them, and Yahweh is among them. Why then do you exalt yourself above the assembly of Yahweh? Och ja, ljuger han, Korach? Det kanske han inte gör, men för han säger saker som kanske stämmer, men sen så anklagar man ju Mose att han sätter sig över alla här. Och om vi läser i Second Esdras, den här boken har vi pratat om lite tidigare. Den har plockats bort. Den kan räknas som en apokryf. Men Second Esdras kapitel 8. But even in this respect you will be praiseworthy before Most High, because you have humbled yourself, as in becoming for you, and have not deemed yourself to be among the righteous, in order to receive the greatest glory. Det vi kommer läsa om är att inte exalt, inte sätta sig över, utan ödmjuka sig. Och fadern talar då till Esdras om att du har ödmjukat dig, du har inte räknat dig själv till de rättfärdiga. Så därför kommer jag göra gott och visa dig saker. Lukas 18, liknelsen om farisén och skatteinsamlaren. He also told this parable to some who trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, one Pharisee and the other a tax collector. The Pharisee stood and prayed thus with himself, Elohim, I thank you that I am not like the other men, extortioners, unjust, adulterers, or even like these tax collectors. I fast twice a week, I give tithes of all that I get. But the tax collector, standing far off, would not even lift up his eyes to heaven, but beat his breast, saying, Elohim, be merciful to me, a sinner. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, but he who humbles himself will be exalted. Så som farisén säger här, jag tackar dig Gud för att jag inte är som andra, eller som är så här. Jag gör rätt enligt Toran. Det här är ju inte fel saker att göra. Men attityden, att man sätter sig över, eller att man tror att man är duktig. Man ska ju fortfarande göra så gott man kan och följa instruktionerna som är givna. Men inse också sitt tillstånd egentligen. Lukas 21. But watch at all time, praying that you may have strength to escape all these things that will take place, and to stand before the Son of Man. Den här den kan man ju meditera på. Lukas 21. Be ständigt att ni har styrka, står fläckfria
inför sonen. Och det kan ju vara många saker. Det kan ju vara att man har jag följt råden, instruktionerna. För instruktionerna är ju inte bara bär tofsar, omskär dig, ät rent och var otrevlig liksom. Utan du ska göra det, men du ska inte bli högmodig. Och det var väl det som skedde här med Korach. Vi har även en annan bok som heter Gad the Seer. Vi ska se om jag kan visa titeln här. Vi kanske har läst från den också tidigare. Gad the Seer. Ja, men den har vi läst ifrån. Refererad i här. Och en antydan till referens i de här styckena. Kapitel 6. Yahweh said to Gad, Go tell David my servant, thus says Yahweh, let not the mighty man glory in his might, but let him that glories glory in this, that my help is with him. Then you should go and fear not, for Yahweh is with you. And Gad came and told David what Yahweh had said, and David said to Gad, I have known the help of Yahweh from my youth, for who struck down the lion and the bear? Who destroyed the Philistines? Who destroyed my enemies? Was it not by the help of Elohim? And when Yahweh heard that, he was very pleased with David's heart, and said, Because David has acknowledged my help instead of his own glory, my help will dwell in the house of David forever. And Gad told David what Yahweh said, and David bowed down before Yahweh and said, Blessed be Yahweh, for I have found favor in his eyes. Och jag vill bara slänga med vad Galaterbrevet talar om. De dåliga frukterna. Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, sedition, heresies, envying, murders, drunkenness, revelling, and such like. Of the which I tell you before, as I have also told you in the past, och vilket Toran också säger. Så det här är inget nytt som Paulus kommer att... han uppenbarar kanske nya saker för hedningarna, men Toran har ju alltid förklarat det här. They which do such thing shall not inherit the kingdom of Elohim. Och Toran är ju lika tydlig. Har man det här... Toran säger det, du kan ju... Och det är där de bråkar om i apostlagärningarna och så vidare. Apostlarna om... Ska man hålla lagen? Ska vi göra det här och det här? Och, ja, men du måste omskära dig för att komma till Fadern. Och det handlar inte om du ska göra det. Men det är inte... Alltså, det finns viktigare saker. Alltså, men inte att strunta i. Du behöver inte göra de här, utan de viktigaste sakerna, det är att älska. Älska människor, älska Fadern. Ödmjuka dig. Men du lär ju göra det andra. Det viktigaste är inte att du gör bara det. Men du lär ju göra det. Det skulle jag säga är kontentan på något sätt. Du lär ju inte strunta i att följa buden. Men det är ju inte Toran som frälser. Det är ju Jehusha, Jesus och hans offer. Men du lär ju fortfarande följa och vandra som han gjorde.
vandra enligt Toran. So when Moses heard it, he fell on his face and spoke to Korah and all his company, saying, Tomorrow morning Yahweh will show who is his and who is holy, and will cause him to come near to him. Så Moses säger ju inte nej men jag har fått den här rollen, utan vi tar det till fadern. Så får vi se. Plockar han bort mig så är ju det korrekt. That one whom he chooses, he will cause to come near to him. Do this, take censers, Korah and all your company. Put fire in them, and put incense in them before Yahweh tomorrow. And it shall be that the man whom Yahweh chooses is the Holy One. You take too much upon yourself, you sons of Levi, svarar Mose med då. Then Moses said to Korah, Hear now, you sons of Levi, is it a small thing to you that the Elohim of Israel has separated you from the congregation of Israel, to bring you near to himself, to do the work of the tabernacle of Yahweh, and to stand before the congregation to serve them? Man har ju fått en specifik roll bland Israel. Och han frågar liksom, är det inte nog? Alltså, ni har ju fått en vad säger man? En specifik roll. Kan ni inte se det? Att ni är inte speciella, inte bättre, men ni har ju fått en arvedel. And that he has brought you near to himself, you and all your brethren, the sons of Levi, with you. Och det var ju bara prästeskapet som kunde komma nära, och den överste prästen det var bara ett fåtal som kunde gå in i det allra heligaste. Så resten av Israel fick inte vara nära och tjäna fadern på det här sättet. And are you seeking the priesthood also? Therefore you and all your company are gathered together against Yahweh. And what is Aaron that you complain against him? Så liksom, men vilka är vi? Mose och Aaron, vilka är vi? Vi är bara budbärare egentligen. Så att man klagar ju egentligen inte på dem, utan problemet, man klagar ju på fadern. Det är det Moses säger egentligen. And Moses sent to call Dathan and Abiram, the sons of Eliab, but they said, We will not come up. Is it a small thing that you have brought us out of the land flowing with milk and honey? Alltså då refererar man till Egypten, och man talar gott om det. To kill us in the wilderness. Och det är ju inte Moses fel. Det är ju inte faderns fel. Det är ju deras, att man inte vill följa. Och vi läser ju det här i Uppenbarelseboken. Hur mycket plågor och saker som drabbas, så förbannar man Gud fortfarande. That you should keep acting like a prince over us. Moreover, you have not brought us into the land flowing with milk and honey. Nej, de kom ju inte in, och då var det Moses fel, tyckte de. Nor given us inheritance of field and vineyard. Will you put out the eyes
of these men, we will not come up. Then Moses was very angry and said to Yahweh, do not respect their offering. I have not taken one donkey from them, nor have I hurt one of them. Så Mose manar fadern att inte svara på deras offer. And Moses said to Korah, tomorrow you and all your company be present before Yahweh, you and they, as well as Aaron. Let each take his censer and put incense in it, and each of you bring his censer before Yahweh, 250 censers, both you and Aaron, each with his censer. Och vi läser om Elia gjorde samma sak mot 450 Bals profeter i första konungaboken. Vi kan läsa den. So Ahab sent to all the people of Israel and gathered the prophets together at Mount Carmel. And Elijah came near to all the people and said, how long will you go limping between two different opinions? Och det här är väl alltid så aktuellt för oss idag. If Yahweh is your Elohim, follow him. Gör vi det? Följer vi? Man kan säga att man gör det. Och det finns några som säger, Lord, Lord, släpp in oss. Har vi inte gjort det här i ditt namn? Och så säger han, jag känner er inte. Vilka är ni? If Yahweh is your Elohim, follow him. Följ honom. Följ instruktionerna. Följ det han säger. But if Baal, then follow him. Och det här ordet, Yahweh, läser jag istället för Lord. Översätter man Lord så blir det Baal. Alltså följ världen. Eller ja. Alltså kör inte något, var inte ljummen. And the people did not answer him a word. Så typiskt. Man tänker att man får ett skarpt ord, men nej, jag tänker inte svara. Man tror att man kommer undan liksom. Then Elijah said to the people, even I only am left a prophet of Yahweh. Det är modigt att säga så. Han kan ju inte ljuga när han säger det. Han lär ju veta att det är så också. But Baal's prophets are 450 men. Kan det se ut så här nu? I svenska kristenheten? Eller i väst? Let two bulls be given to us, and let them choose one bull for themselves, and cut it in pieces and lay it on the wood, but put no fire to it. And I will prepare the other bull and lay it on the wood and put no fire to it. And you call upon the name of your God, and I will call upon the name of Yahweh. And the Elohim who answers by fire, he is Elohim. And all the people answered, it is well spoken. Then Elijah said to the prophets of Baal, choose for yourself one bull and prepare it first, for you are many, and call upon the name of your Elohim, but put no fire to it. And they took the bull that was given them, and they prepared it and called upon the name of Lord, Herren, Baal. For mourning
until noon, saying, O Baal, answer us. But there was no voice, and no one answered. And they limped around the altar that they had made. And at noon Elijah mocked them, saying, Cry aloud, for he is an Elohim. Either he is musing, or he is relieving himself, or he is on a journey, or perhaps he is asleep and must be awakened. Det är intressant hur Elia agerar. Han retar dem. Och det är okej också. Så länge det är på rätt sätt egentligen. And they cried aloud and cut themselves after their custom with swords and lances until the blood gushed out upon them. Och då kan man ju tänka då, ja men det här var ju inte alls, det här är inga som, det var inga kristna, det var inga troende, det här är någon helt annan religion liksom. Och vi har ju bud att inte skära oss, som många har tolkat till att göra tatueringar och så vidare. Men det var så de gjorde här. Man kan ju ha andra metoder nu. And as midday passed, they raved on until the time of the offering of the oblation. But there was no voice, no one answered, no one paid attention. Så jag ville bara läsa, vi ska se, ja, Jesaja 16. And when Moab presents himself, when he wears himself on the high place, when he comes to his sanctuary to pray, he will not prevail. Så kommer det gå när man väljer en annan Gud att tillbe och följa, vilket jag tror att många bekännande har gjort. Man har två fötter, man har en fot i världen och en fot i en religion. Och när det kommer problem, svårigheter, så har man ingen hjälp. För man har lagt bort Torah, tvåeggade svärdet, som kan strida och så vidare. Vi fortsätter. So every man took his censer, put fire in it, laid incense on it, and stood at the door of the tabernacle of meeting with Moses and Aaron. And Korach gathered all the congregation against them at the door of the tabernacle of meeting, and the glory of Yahweh appeared to all the congregation. And Yahweh spoke to Moses and Aaron, saying, Separate yourself from among this congregation, that I may consume them in a moment. Hur hade man svarat här? Hade man, ja, okej. Fadern sa det, så vi gör det. Vi lär ju inte säga emot det. Hade man sprungit därifrån? Intressant nog så svarar Mose och Aaron. Then they fell on their faces and said, O Elohim, the Elohim of the spirits of all flesh, shall one man sin, and you be angry with all the congregation? Så man ber för rebellerna. Men alltså, ta inte kål på dem allihop. Jag tänker bara, det kanske är lätt att man kanske själv är. Tänk att vara Mose här och vara arg och in the moment liksom. Och så får man, Gud säger, gå bort ifrån dem, jag ska förgöra dem.
Att man, jajamän, absolut, varsågod. Men att man liksom, det visar att Mose och Aron var ödmjuka. Be för din fiende. Det är det de gör här. So Yahweh spoke to Moses saying, speak to the congregation saying, get away from the tents of Korach, Dathan and Abiram. Och det här tycker jag är intressant, att man, Abraham och Mose här och säkert flera resonerar, är fel ord att säga, men man har en relation med fadern och säger, nej men vänta lite, alltså kan vi inte göra så här? Utan att fadern blir arg liksom, utan han lyssnar och ja, okej, då jag tar inte koll på alla, jag tar bara koll på de här familjerna. Samma med Abraham med Sodom och Gomorra. Ja, men kan du inte, alltså måste du ta koll på alla? Nej, men okej då. Så att man kan, om man har funnit grace i faderns ögon, så kan man ha en relation och resonera, alltså reason. Det är väl det jag tycker det är kul att se. Det är inte bara liksom att Gud säger, du måste lyssna, gör så, utan jag menar, man talar ju om i kristenheten om att det är ingen religion, det är en relation. Och det ser vi ju verkligen i det gamla. De hade ju verkligen en relation med fadern. Så återigen, ingenting nytt i nya på det sättet. Ingenting annorlunda. Then Moses rose up and went to Dathan and Abiram, and the elders of Israel followed him, and he spoke to the congregation, saying, depart now from the tents of these wicked men. Touch nothing of theirs, lest you be consumed in all their sins. Och det här låter precis som, vi ska se, Uppenbarelseboken om Babylon, rådet till hans folk fortfarande. Om man bara vill lita på Nya testamentet, Uppenbarelseboken, säger ju samma sak. And I heard another voice from heaven saying, come out of her, det här är Babylon, my people, that you be not partakers of her sins, and that you receive not of her plagues. Babylon, världens system. Hesekiel 23. And they shall deal with you hatefully, and shall take away all your labors, and shall leave you naked and bare, and the nakedness of your whoredoms shall be discovered, both your lewdness and your whoredoms. I will do these things unto you, because you has gone a whoring after the heathen, and because you are polluted with their idols. Så har man världens element, så är det den domen som kommer att inträda. Så uppmaningen är, kom ut ifrån henne. Och vi ser samma element. Gå bort ifrån det här. Ha ingenting med det här att göra. Uppmaningar flera gånger. De som säger sig följa honom men inte gör det. Gå bort ifrån sådana människor. Alltså ha inte samröre med det. So they got away from around the tents of Korach, Dathan and Abiram. And Dathan and
Abiram came out and stood at the door of their tents with their wives, their sons, and their little children. And Moses said, By this you shall know that Yahweh has sent me to do all this work, for I have not done them of my own will. If these men die naturally like all men, or if these are visited by the common fate of all men, then Yahweh has not sent me. But if Yahweh creates a new thing, and the earth opens its mouth and swallows them up with all that belongs to them, and they go down alive into the pit, then you will understand that these men have rejected Yahweh. Now it came to pass, as he finished speaking all these words, that the ground split apart under them, and the earth opened its mouth and swallowed them up, with their household, and all the men of Korah, with all their goods. So they and all those with them went down alive into the pit. The earth closed over them, and they perished from among the assembly. Then all Israel who were around them fled at their cry, for they said, Lest the earth swallow us up also. Och vi har också en liknelse i Uppenbarelseboken. And the beast was taken, and with him the false prophet, that wrought miracles before him, with which he deceived them that had received the mark of the beast, and them that worshipped his image. Och faderns märke har vi läst om. Sabbaten är ett märke. Passover, Pesach, är ett märke. Fadern har märke. Han märker dem som gör hans vilja. Och gör man inte det, så följer man världen. Och då har man det här, mark of the beast. Och man tillber den idolen. Man tillber den. Det behöver inte betyda att man böjer sig och bugar, utan man följer, man gör så som det är sagt. Jag brukar tänka på våra högtider. Julafton, midsommar. Det är ingen som tvingar någon att göra det. Men alla bara följer det. Och nödvändigtvis betyder det kanske ingenting. Om någon som tror på Gud, eller någon som inte tror, följer det. Så man tillber det. Man följer det som är angivet. Och vi har ju massor med liknelser. Daniel, de vill inte buga. De vill inte följa. Hur som helst. De som hade mark of the beast, these both were cast alive into the lake of fire, burning with brimstone. And the remnant were slain with the sword of him that sat upon the horse. Hans svärd, hans ord. Ordet kommer döma. Which sword proceeds out of his mouth. And all the fowls were filled with their flesh. And I saw another angel come down from heaven, having the key of the bottomless pit and the great chain in his hand. And he laid hold of the dragon, that old serpent, which is the devil and Satan, and bound him 1,000 years, and cast him into the bottomless pit, and shut him up, and set a seal upon him, that he should not deceive the nations no more. Det är det som sker nu. Han lurar nationerna. Han lurar nationerna att tillbe hans. Han vill vara som fadern. Och pröva det här att varför tillber man på en söndag istället för sabbaten?
vad är det man tillber då? Vem är det man följer? Och det var någonting mer som jag tappade. Ja. Deceive the nations. Man tror ju på en Messias. Man tillskriver sig att man tror på en person som heter Jesus. Men som är laglös. För att man behöver inte följa lagen i kristendomen. Och den laglöse ska komma, står det om. Och allt man talar om i kyrkan egentligen är man sjunger tack för att vi inte behöver hålla lagen. Man gör det inte så ordagrant, men det är det man gör. Det är det man gläds över. Vi behöver inte göra det här längre. Vi behöver inte följa sabbaten. Vi behöver inte äta ren mat. Vi behöver inte följa de här högtiderna. För Jesus har kommit och gjort allting nytt. Gjort om allting. Så vem är det man följer? Den onde lurar nationerna. Men här så stannar det så att de deceive the nations no more till the 1,000 years should be fulfilled, and after that he must be loosed a little season. And a fire came out from Yahweh and consumed the 250 men who were offering incense. Then Yahweh spoke to Moses, saying, Tell Eleazar, the son of Aaron, the priest, to pick up the censers out of the blaze, for they are holy, and scatter the fire some distance away. The censers of these men who sinned against their own souls, let them be made into hammered plates as a covering for the altar, because they presented them before Yahweh. Therefore they are holy, and they shall be a sign to the children of Israel. So Eleazar the priest took the bronze censer, which those who were burned up had presented, and they were hammered out as covering on the altar, to be a memorial to the children of Israel, that no outsider who is not a descendant of Aaron should come near to offer incense before Yahweh, that he might not become like Korach and his companions, just as Yahweh had said to him through Moses. Complaints of the people. On the next day, all the congregation of the children of Israel complained against Moses and Aaron. Man fortsätter ändå då. Saying, you have killed the people of Yahweh. Ja. När man läser den här så blir det, för oss så blir det så uppenbart liksom. Det blir så övertydligt vad som sker, och så klagar människor. Men sånt här händer ju än idag. Någon följer fadern, gör som fadern säger. Fadern utför sina gärningar, och människor klagar och säger att anklagar ändå. You have killed the people of Yahweh. Now it happened, when the congregation had gathered against Moses and Aaron, that they turned toward the tabernacle of meeting, and suddenly the cloud covered it, and the glory of Yahweh appeared.
Then Moses and Aaron came before the tabernacle of meeting. And Yahweh spoke to Moses, saying, Get away from among this congregation, that I may consume them in a moment. Och nu sa de, okej. Nej, det gjorde de inte. And they fell on their faces. So Moses said to Aaron, Take a censer and put fire in it from the altar. Put incense on it and take it quickly to the congregation and make atonement for them. For wrath has come out of Yahweh. The plague has begun. Och vi läste, kom ut ifrån henne så att ni inte tar del av hennes plågor om Babylon. Intressant här också att Mose instruerar Aron. Ta nu det här censer och incens och gå in bland folken här. Vi ska kolla på vad är det han gör. Then Aaron took it as Moses commanded and ran into the midst of the assembly, and already the plague had begun among the people. But he put in the incense and made atonement for the people. För vi läste ju att the incense utav Korach gäng var heligt ändå. And he stood between the dead and the living. So the plague was stopped. Now these who died in the plague were 14,700, besides those who died in the Korah incident. So Aaron returned to Moses at the door of the tabernacle of meeting, for the plague had stopped. Och vi kan läsa om i psalm 141. Lord, I cry unto you, make haste unto me, give ear unto my voice when I cry unto you. Let my prayer be set forth before you as incense, and the lifting of my hands as an evening sacrifice. Så, och vi har pratat om det. Var alla offer, var alla saker de gjorde bara fysiska? Eller fanns det kanske bara var andligt? Nej, jag tror inte det. Jag tror att de ändå offrade får och djur för att få blod och sånt där. Men man förstod redan att det fanns en andlig bild och innebörd av handlingarna man gjorde. Uppenbarelseboken 5. And when he had taken the book, the 4 beasts and the 24 elders fell down before the Lamb, having every one of them harps and golden vials full of odors, incense, which are the prayers of saints. Så Aron gick in med prayers, incense och made atonement. And another angel came and stood at the altar, having a golden censer, and there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar which was before the throne. And the smoke of the incense, which came with the prayers of the saints, ascended up before Elohim out of the angel's hand. And the angel took the censer and filled it with fire of the altar, and cast it into the earth. And there were voices and thundering and lightning and earthquake. Så incens, böner från
saints, de heliga, de heligas böner. En annan liten notering som jag har, som står längre fram i 4:e Mosebok. Notwithstanding, the children of Korah died not. Så Korahs barn gick inte under i den här incidenten. Läser vi om längre fram. Det var kapitel 16. Vi fortsätter med kapitel 17. Kapitel 17. Här kommer vi läsa om Arons stav. Och det är intressant med staven. För den, vad ska man säga, det är ett element som är med. De slänger ju, i Egypten slänger de ju staven framför farao som blir en orm och stav igen. Man har även staven för att dela på vattnet. Och alla plågor i Egypten använder man också staven där. Staven används också när man slår i klippan för att få fram vatten, som vi kommer läsa om. Så vi kan läsa i psalm innan vi börjar läsa. Psalm 2. You shall break them with a rod of iron. You shall dash them in pieces like a potter's vessel. Och ni har säkert läst det också med, han kommer styra med sin stav, står det. Uppenbarelseboken 2. But that which you have already hold fast till I come, and he that overcomes and keepeth my works unto the end, to him will I give power over the nations. En uppmaning till en församling här att det du redan har, håll fast vid det. Och vad är det vi har? Vad är det vi har fått från början som det, ja, vem är det som säger det? Är det Johannes eller är det James? Jakob? Ni fick det från början. Och det är ordet. Och det är det ni ska hålla fast vid. För folket hade ju fått ordet, men det var som att de inte förstod det. Och det säger man ju, apostlarna säger också att han öppnar ju upp skrifterna för oss. Han förklarar ju. Så den som overcome the world och håller hans bud, håller hans works. Inte bara att man ska tro på någon figur och göra som alla andra. Det är aldrig uppmaningen, utan vi ska följa och göra. Och det säger ju Jakob också, att visa mig din tro i handling. En tro utan gärningar är död, sägs det ju. And he shall rule them with a rod of iron. As the vessel of a potter shall they be broken to shivers, even as I received of my father. And I will give him the morning star. He that has ear, let him hear what the Spirit says unto the ecclesias. Den här referensen, morning star, är också lite intressant. För den då som håller ut och följer ordet kommer regera över nationerna. Jag kommer ge honom morgonstjärnan. Jahusha jämförs med morgonstjärnan, men även
Satan. Och som jag sa tidigare också, fadern skapar ju Lucifer. Han var ju en ängel och perfekt och vacker och allting. Så att vi har ju även Jahusha jämförs som ett lejon. Och den onde också som ett lejon som går för att devour, alltså riva sönder och förstöra. Så att ja, jag vill bara visa, det finns en referens till Satan och till Jesus, Jahusha, för Morning Star. Men rod, stav, var ju det som jag ville visa främst. Vi kan börja läsa kapitel 17 här då. And Yahweh spoke to Moses, saying, Speak to the children of Israel and get from them a rod from each father's house, all the leaders according to their father's house, 12 rods. Och jag stannar redan, för jag tänker på, det finns bara 12 portar in i nya Jerusalem. Det finns inte en port för hedningar eller kristna, vad man nu vill kalla det. Utan det är Israel. Det är hans folk. Vi läste ju precis att vi skulle regera med en stav. Och här har vi 12 stavar från varje stam. Write each man's name on his rod, and you shall write Aaron's name on the rod of Levi. For there shall be one rod for the head of each father's house. Then you shall place them in the tabernacle of meeting before the testimony, where I meet with you. And it shall be that the rod of the man who I choose will blossom. Thus I will rid myself of the complaints of the children of Israel, which they make against you. So Moses spoke to the children of Israel, and each of their leaders gave him a rod apiece, for each leader according to their father's house, 12 rods, and the rod of Aaron was among their rods. And Moses placed the rods before Yahweh in the tabernacle of witness. Now it came to pass on the next day that Moses went into the tabernacle of witness, and behold, the rod of Aaron of the house of Levi had sprouted and put forth buds, had produced blossom and yielded ripe almonds. Then Moses brought out all the rods from before Yahweh to the children of Israel, and they looked, and each man took his rod. And Yahweh said to Moses, Bring Aaron's rod back before the testimony to be kept as a sign against the rebels, that you may put their complaints away from me, lest they die. Thus did Moses, just as Yahweh had commanded him, so he did. So the children of Israel spoke to Moses, saying, Surely we die, we perish, we all perish. Whoever even comes near to the tabernacle of Yahweh must die. Shall we all utterly die? Jag tänker en annan referens. Uppmaningen är också att vi ska dö bort från, lägga ner vårt eget liv, ta vårt kors. Och vi jämförs ju med präster och kungar. Det har vi pratat om flera gånger också. Jag vill läsa Matteus och second Esdras här igen. Om just, för vad var det som skedde? Trots allt som har hänt,
folk som har dött och plågor, så ger Fadern ett tecken. Matteus 16. An evil and adulterous generation seek for a sign, but no sign shall be given to it except the sign of Jonah. So he left them and departed. Och second Esdras. I will give your houses to a people that will come, who with having heard me, who without having heard me will believe. Those to whom I have shown no signs will do what I have commanded. They have seen no prophets, yet will recall their former state. I call to witness the gratitude of the people that is to come, whose children rejoice with gladness, though they do not see me with their bodily eyes, yet with the spirit they will believe the things I have said. Så second Esdras, en gammal testamentlig bok, talar tydligt om att Fadern kommer välja ett annat folk. Han kommer välja mer folk, inte bara alltså utifrån. Vi blir ju inympade, som det står. Och Israel är ju splittrat över jorden. Så det här med i Nya testamentet att men nu har Jesus gjort någonting som vi hade inte kunnat ana det. Han har öppnat upp, men profeterna har ju talat om det här länge. Och det är egentligen, det finns två typer av folk. Det finns ett rebelliskt folk. Det finns de som tror och det finns de som inte tror. Fariseerna trodde inte. Det lär ju finnas kristna som inte tror heller. För att om man tror, då gör man ju. Så, ja. Så folket fick ett tecken fast de var hårdnackade. Vi hoppar vidare med sista kapitlet, kapitel 18. Kapitel 18. Then Yahweh said to Aaron, you and your sons and your father's house with you shall bear the iniquity related to the sanctuary. You and your sons with you shall bear the iniquity associated with your priesthood. Also bring with you your brethren of the tribe of Levi, the tribe of your father, that they may be joined with you and serve you while you and your sons are with you before the tabernacle of witness. They shall attend to your needs and all the needs of the tabernacle, but they shall not come near the articles of the sanctuary and the altar, lest they die, they and you also. They shall be joined with you and attend to the needs of the tabernacle of meeting, for all the work of the tabernacle, but an outsider shall not come near you. And you shall attend to the duties of the sanctuary and the duties of the altar, that there may be no more wrath of the children of Israel. Så här måste man tydliggöra och sätta upp stadgar för en ordning egentligen för det här.
det kunde inte vara öppet som det var tidigare, för då väcktes den här vreden. Behold, I myself have taken your brethren from the Levites from among the children of Israel. They are a gift to you, given by Yahweh, to do the work of the tabernacle of meeting. Therefore you and your sons with you shall attend to the priesthood for everything at the altar and behind the veil, and you shall serve. I give you your priesthood to you as a gift for service, but the outsider who comes near shall be put to death. Så tydliggörande att Aron får prästeskapet och leviterna som hjälp. And Yahweh spoke to Aaron, Here I myself have also given you charge of my heave offering. All the holy gifts of the children of Israel I have given them as a portion to you and your sons, as an ordinance forever. This shall be yours of the most holy thing, reserved for the fire. Every offering of theirs, every grain offering, and every sin offering, and every trespass offering, which they render to me, shall be most holy for you and your sons. In the most holy place you shall eat it. Every male shall eat it, it shall be holy to you. This also is yours, the heave offering of their gifts, with all the wave offering of the children of Israel. I have given them to you and your sons and daughters with you as an ordinance forever. Everyone who is clean in your house may eat it. All the best of the oil and the best of the new wine and the grain, their first fruits, which they offer to Yahweh, I have given them to you. Whatever first ripe fruits in their land, which they bring to Yahweh, shall be yours. Everyone who is clean in your house may eat it. Så här får prästeskapet det bästa av folket. Det bästa skulle ges till dem, och de fick ta del av det. Och också utifrån det här med att vara ödmjuk, så vart de upphöjda. Every devoted thing in Israel shall be yours. Jag har en annan liten referens som jag tänker kan referera till det här. Första Timoteusbrevet. Let the elders who rule well be considered worthy of double honor, especially those who labor in preaching and teaching. Och det gjorde ju prästerna. For the scripture says, you shall not muzzle an ox when it's treading out the grain, and the laborers deserve his wages. Everything that first opens the womb of all flesh, which they bring to Yahweh, whether man or beast, shall be yours. Nevertheless, the firstborn of men you shall surely redeem, and the firstborn of unclean animal you shall redeem. And those redeemed of the devoted thing you shall redeem when 1 month old.
according to your valuation, for 5 shekels of silver, according to the shekel of the sanctuary, which is 20 gerahs. But the firstborn of a cow, the firstborn of a sheep, or the firstborn of a goat, you shall not redeem. They are holy. You shall sprinkle their blood on the altar, and burn their fat as an offering made by fire, for a sweet aroma to Yahweh. And their flesh shall be yours, just as the wave breasts and the right thigh are yours. All the heave offerings of the holy thing, which the children of Israel offer to Yahweh, I have given to you and your sons and daughters with you as an ordinance forever. It is a covenant of salt forever before Yahweh, with you and your descendants with you. Intressant att man använder begreppet salt. Vi ska vara världens salt, och om saltet mister sin sälta så har det ingen effekt. Det här är ett saltat covenant of salt. Man vad ska man säga? Man stärker upp det, tydliggör det. Then Yahweh said to Aaron, You shall have no inheritance in the land, nor shall you have any portion among them. I am your portion, and your inheritance among the children of Israel. Jag tänker lite så här också. Fadern ska ju vara våran försörjare. Jag tror världen är vår försörjare i mycket fortfarande. Och vi är präster och kungar. Och vi är ju bara tillfälligt bebodda här. Behold, I have given the children of Levi all the tithes in Israel as an inheritance in return for the working which they perform, the work of the tabernacle of meeting. Hereafter the children of Israel shall not come near the tabernacle of meeting, lest they bear sin and die. But the Levites shall perform the work of the tabernacle of meeting, and they shall bear their iniquity. It shall be a statute forever throughout your generations, that among the children of Israel they shall have no inheritance. For the tithes of the children of Israel, which they offer up as a heave offering to Yahweh, I have given to the Levites as an inheritance. Therefore I have said to them, among the children of Israel they shall have no inheritance. Then Yahweh spoke to Moses, saying, Speak thus to the Levites, and say to them, When you take from the children of Israel the tithes, which I have given you from them as your inheritance, then you shall offer up a heave offering of it to Yahweh, a tenth of the tithe. Så en tiondel av offret skulle leviterna offra till Yahweh. And your heave offering shall be reckoned to you as though it were the grain of the threshing floor, and as the fullness of the winepress. Thus you shall also offer a heave offering to Yahweh from all your tithes, which you receive from the children of Israel, and you shall give Yahweh heave offering from it to Aaron the priest. Of all your gift you shall offer up every heave offering due to Yahweh from all the best of them, the consecrated part of them. Therefore you shall say to them, when you have lifted up the best of it, then the rest shall be accounted to the Levites
as the produce of the threshing floor and as the produce of the winepress. Så återigen, leviterna, Aron, de fick det bästa av landet. Sen hade de ett speciellt arbete, uppdrag, tjänst. You may eat it in any place, you and your household, for it is your reward for your work in the tabernacle of meeting, and you shall bear no sin because of it. When you have lifted up the best of it, but you shall not profane the holy gifts of the children of Israel, lest you die. Så ni får det bästa, och ni får ta del av det efter ni har offrat en 10:e till mig, säger Fadern. Men ni ska inte se ner på de här heliga gåvorna från folket heller. Så bli inte högmodiga igen. Som Korach blev. Ja, det var det sista i kapitel 18. Ja, jag har väl inte så mycket mer att tillägga. Återigen intressanta verser, intressanta händelser. Finns mycket att fundera på kring de här bitarna. Och ja, jag stannar där. Jag hoppas det har varit till en välsignelse. Och jag önskar er shalom, så ses vi nästa vecka.